Vad ska jag säga? Jag kan säga det är folk som frågar vad vi ska göra. Frågar han? Ja. Berätta. Typ folk som inte är insatta i tv-spel och svampriket och Twitch. För jag lade upp det på min Facebook. Mm. Och på Snapchat och Instagram och sådär. Mm. Så folk säger, vad fan håller ni på med? När de säger att vi sitter här utklädda med mikrofon och skit. De förstår inte. Jag sitter väldigt nära mikrofonen, kanske därför. Bästa co-op-spelet på PS4. Du säger jag Never Alone. Fast det är inte rätt svar. Lara Croft kanske. Jag har ju nästan inte haft en PS4 alls. Jag hade en PS4 och sen så hade jag inte en PS4. Och nu har jag en PS4 igen. Vad gör du där borta lite? Ingen som skriver i chatten. Ska jag köra chatten då? Nej. Men här står det laddar. Vänta. Vad är auto-hosting för något? Det är någon som auto-hostar oss. Mm. Ja, jag vet inte. Men här står streamen bara och hackar. Så du fick rätt spel och så i alla fall. Ska vi börja spela någon gång? Hur fan får jag fram chatten på min? Nu blir jag ledsen. Jag får inte fram chatten. Nej, inte det här heller. Men fan. Ingen chatt just nu. Vi får chatta med varandra. Prata skit om oss. Är det godis? Mm, gör det. Ja, ska vi säga välkomna till de 9 tror jag som tittar än så länge. Kvällen till ära är vi sponsrade av Monster Call of Duty. Nej, det är inte alls det. Det var skoja. Vi sponsrade av Activision. Ja, vi var tvungna att köpa tv-spelsdricka. Men vi har inte betalat för den här. Vi fick den här. Ja! 16 stycken sådana här fick vi. Det är såhär skitdåligt ljug. Varför då? Och så här, hitta på. Hur ser man chatten? Varför det är skitdåligt ljug? Det skulle kunna vara sant. 2 stycken 8 pack. Ja. Vi... Vad händer nu? Ja, men nu kommer chatten. Ja, fast nu gick jag in på... Ja, nu ser vi en chatt. Du är inte inloggad. Nej. Det behöver vi inte vara. Nej, vi ska bara se. Vi ska inte moderera någonting. Nej. Då gör vad ni vill. Är det så att ni tittar, kan ni skriva någonting i chatten så att vi vet att ni hör oss och ser oss. Vi tänker börja. Vi ber bara typ så här
7 minuter försenade. Mm. Det är bra. Vi hade panik lite innan. För vi fick typ ingenting att funka. Du är Jåken. Ja, jag är Jåken. Du är en Pokémon. Ja, du är en Pokémon. Nej, ja. Nej. Quid, såklart. Jag är en Pokémon. Mikael Saga, gissa vem? Nej, Mikaela Saga. Ja, okej. Okay. Jaha. Starbuck, tjena, tjena Quid, säger Starbuck till. Okej, nu kör vi igång den här Halloween-streamen som jag och Tommy kommer göra. Vi kommer få gäster. Ja. En vet vi om i alla fall. Mm. Kommer senare. Och det kommer komma förmodligen när det börjar närma sig höjdpunkten, kvällens höjdpunkt. Att du och jag ska spela igen Super Castlevania 4 för första gången. Mm. Och ena gästen som kommer är en sån, han är så duktig på tv-spel. Så att det är bra. Och den andra... Det är inte Tobbe. Nej, det är inte Tobbe. Och det är reserv-Tobbe. Reserv-Tobbe. Och den andra som kommer är... har klarat av det förut. Okej, okay, men då kör vi. Vi tänker börja med Ghoul School. Vet du vad det här är? Det är ett 8-bitarsspel. Ja, på NES, NES. Jag vet vad det här är. 5 liv! Nu drar vi igång på en gång. Nu släpper du den där och så pratar inte du. Nu, jag har lagt bort min telefon. Nu gör du också det. Det var länge sedan vi körde något sånt här, Ludde. Nu kör vi. Folk kommer kanske märka lite skillnad, som att jag inte sitter och tindrar hela tiden. Ja, precis. Men nu behöver vi tänka på att slå och hoppa. Mm. Sloppa. Jo, men det där är ju bra. Att man kan gömma sig i skåpet. Ja. Göm det där. Nej, du ska gömma dig i skåpet. Ska slå han? Nej, du ska gömma dig. Okej, okay, ja. Nu får ju folk... Chokladkakor. Det är så jobbigt alltså. Nu, kolla när jag går. Ja. Nej, okej. Okay. Om jag håller i... Han stannar inte på en gång när jag släpper, utan man måste... Det får du känna lite grann som att typ... Oh. Du säger åt honom vad han ska göra med kontrollen, inte att du styr honom med kontrollen. Du förstår vad jag menar? Ja, kolla här då. Kan man stå på... Är man en punkare? Ja. Han har ju mohawk. Oj! Han är en groda som skjuter sina armar. Men han skjuter båda armarna, nu har han ingen fler. Okej, men... Nu är det ja. Han kastade sina armar på dig och nu har han inga fler. Nej. Det är jävla roligt. Du, kan inte jag döda honom? Jävlar. Det är ett skit, det är skitrådigt strategi. Nej, men kolla, jag hade kunnat gjort så här. Ja. Men... Om man bara har två armar, då kan man inte kasta dem som vapen. Kolla, äpple. Jaha, vad hände där? Fick jag liv då, eller? Det är för få stjärnor på den där flaggan. Okej. Okay. Hur många ränder är det på den amerikanska flaggan? Oj. Flaggen är i delstater, va? Eller vad säger jag, stjärnorna? Ja. Men kan du vara med nu så vi vet lite var vi ska gå någonstans? Nej, men jag vill prata om flaggan. Hur många ränder är det? En medusa huvud. Det är 12 ränder. 13. Fan. Som symboliserar... Jag vet inte. De 13 ursprungliga kolonierna. Ja. Nej, du, vänta. Det är en vägg här. Jaha, så det är typ så här in i väggen. Dit ska vi. Ja. Fan, det är lite läskigt med så saker in ja, i väggen. Ja, men alltså, ni kommer märka ett tema. Vi kommer ju spela läskiga spel idag. Vi har ett barn i förskolan. Vet du vad han säger till den? Det är en tomte i väggen. Det är en tomte i väggen. Ja, det är skitläskigt. Skulle jag byta jobb? Vad fan? Jag måste tänka hur vi ska... Byta jobb på anställningsintervjun, fråga. Jo, en sak till. Har du några tomtar i väggarna här? För jag pallar inte det. Nej, men jag tycker att den ungen ska sluta säga så. Nej, det är inga tomtar i väggen. Håll käften, ska jag säga. Det får man inte. Är det Lincoln? Det är en zombie. Han är skjuten i huvudet. Ja, det här... Myrornas krig. Ja, okej, okay, ja. Man kan inte ducka. Select, vad heter, det är Washington. Vad heter Men du, kolla här då. Du kommer få grejer. Mm. Mm. Vad heter han som sköt Lincoln? Jesse James. Nej. John Wilkes Booth. Ja, just det, det visste jag. Vet du vart de fångade honom sen? Nej. I en biograf. Ja, precis som Lee Harvey Oswald. Precis. Illuminati! Illuminati!
Bioluminati. Men du, när jag går in. Okej, okay, han bomerangar sin i sitt huvud. Han var mycket bättre än grodan. Den kan vi ju omöjligt döda. Vad är det där flanda? Ja, fullt liv. Fan, då skulle jag försöka taga honom först. Det är så jävla typiskt där, för att i den här skolan, de lär sig bara om USA. Det är bara USA på kartor. Du, bara USA på flaggorna. Bara USAs presidenter. Mr. Biskvi undrar när vi börjar med kvällens main event. Vi har väl sagt att vi planerar det till 8. Jag kan nog kolla på chatten om du vill. Inte före 8. Åh! Oh, kolla. Han går sakta i trappan. Mm. Fladdermus, fladdermus, fladdermus. Den slog bara förbi dig, va? Fladdermusen. Nej. Hur går det? Såg du det där? Nej. Jag kan gå för... Ska vi gå upp, eller? Ja, gå upp. Jag kan gå ner också. Nej, gå upp. Hoppa över den. Den bara sprang ner. Gör fladdermössen ingenting? Nej, inte. De ser mig inte nu. Nej, jag vet, men det är ju någonting användbart med det där. Ja, men kolla, kolla! Ah, ah! Ah! Nej, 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 nej. Oh, han hoppar. Men Ludde, Tenoy har säkert fullt med hälsa igen när du kommer in i bilden igen, eller hur? Ja, men nu tar han. Kom igen nu Ludde, du kan inte. Slå ner ögat. Jag flyger så jävla. Man förlorar inte så mycket. Nej, du har jättemycket hälsa. Ja, och du, ser du deras hälsa? Nej. Det är hälsa, deras hälsa är under. Kolla nu, när jag börjar slå på honom. Hur går det? Ser du? Ah! Det här spelet är inte jättedåligt. Det säger du bara för att det är väldigt lätt. Det är jättelätt än så länge. Du får poäng. Du har 380 poäng. Ja. Det är skitlite. Men jag har fortfarande gått där. Mhm. Ja, du har inte sett Walking Dead säsongspremiären. Nej. Nej, precis. För jag drar ett skämt från det. Ja. Om det inte är spoilers att alla blir sura i chatten. Nej, nej, det är inte jättespoilers. Han har ju ett bat. Vänta, Mr. Biskvi, det är ju Glenn. Han har ju ett bat. Det? Ja, det är Glenn. Ja, han har ju bat. Ja, och så säger han, she's a vampire bat. She thirst for blood. Fattar du? Ja, bat. Ja. Tycker du det var töntigt skämt? Ja, men du, ska vi bestämma att vi kör varannat liv då, eller? Ja, visst. Och vi har 5 liv. Mm. När vi förbrukar de 5 liven, då slutar vi spela. Okej, okay, ska vi inte spela henne mer då? Nej, det gör vi inte. Då går vi på nästa spel. För då behöver vi säkert börja om. Ja, det märker vi. Det märker vi. Ja, ni som tittar, har ni klätt ut er ikväll då? skön tävling. Ja, precis. Den som har klätt ut sig till det bästa, den vinner ett pris eller något. Den i chatten som har bäst utklädnad vinner någonting. Vad vinner den då? Jag vet inte. Vi kan fixa ett pris. Om det blir en grej av det. Ja. Om folk hakar på. Om det bara en eller då två. Man postar bilderna på facebook.com/svampriket. Ja. Gör det. Ja. Och den som... Eller Instagram och hashtaggar oss eller något sånt där. Så gör så vi ser bilden. Ja, precis. Mm. Här var ju... Och så måste du hålla upp dagens tidning också så vi vet att det är... Dagens datum, ja. För det är en gammal bild. Ja, för det är fusk. Men kom igen nu, det där, vad fan. Du kan inte sluta spela för att dricka. Nej. Power player. Nu känner jag... Jag slår. Jag går. Nu känner jag att det borde hända någonting i det här spelet snart. Nu går vi ner. Hur gammal är man i det här spelet? Det här är helt orimligt. Det här är helt orimligt. Nej då. Du flyger. Alltså det är så jävla så här sent 80, tidigt 90-tals estetik i monsterdesignen och hans huvudkaraktärens design tycker jag. Ja. Han lyssnar ju på Green Day, den här killen.
Och monstren, de ser ut som om de skulle kunna vara på Pogs eller något sånt där. Ja, ja. Den här killens favoritplatta är ju Basket Case. Just här nu när han går i skolan. Just nu. Håller på och försöker upptäcka Sex Pistols och var punken började någonstans. Men när släpptes Basket Case då? Oj. Kan någon googla? Är inte det senare än det här spelet? Jo, det måste det ha gjort. Det känns som så. Ja. Men då kanske det här var riktigt ballt om man hade punkare i huvudrollen då när det här kom. Någon som kan googla när Ghoul School släpptes? Det ser ut, antingen har, det ser ut nästan ut som att han har en frågetecken rakat på sidan i huvudet. Men är det, är det bara såna här fiender hela tiden? Och de, alltså de, man behöver inte slå så här många gånger på dem. Alltså det hade räckt med en eller två gånger, tycker jag. Ja, men de bara, vi lägger så att de har hälsomätare. Jag vill alltid veta hur det låter. Jaha, hur, så här, Basket Case kom 1994. Ja, okej, det här spelet lär ha kommit typ. Men nu är 92 säger en annan. Nu är det bråk i chatten, det är bråk i chatten. Okej, Tommy, nu får du hjälpa mig här, kolla här. Okej, men du ska ju hoppa på fladdermusen. Rid på fladdermusen. Nej, det skulle du inte alls det. Jag ljög. Det här är inte Super Mario Bros 2. Kan du inte ens döda den? Jo. Ja, den har liv. Den kanske blir en låda eller något, en steg om du dödar den. Snyggt, det blev det ju inte. Ska jag hjälpa dig då? Ska jag hoppa åt dig? Det går inte. Jo då, kom igen. Nej, det går inte. Resten av streamen, du hoppar. Kan du dubbelhoppa? Nej. Vad får jag med att sätta den då? Ghoul School kom 92. Ja, men då hade ju säkert Green Day släppt dem. Då kom det här väldigt sent. Ja. Hoppar jag rätt knappt? Det går ju inte. Jag tror att vi har ju bara vanliga shoes. Du menar att det är Metroidvania? Ja, jag menar att det är lite Metroidvania. Jag menar att det är det. Ja. Jag tror fan att det är det. Okej. Ja, då kom det 92. Då hade Super Nintendo släppts och varit ute ett tag. Ja. Stackars det här spelet. Stackars det här spelet. Vart är de andra barnen i den här skolan då? Har det spelat någon story? Nej, jag vet inte. Nej. Nej. Det man får se är att... Ska vi gå ner eller upp? Jag vet inte var du har varit, Ludde. Om det är Metroidvania, då borde du få en karta. Där man får se saker. Åh, fy fan vad mycket rosa. Så här skriker jävla bränna sönder ögonen rosa. Men det här är ju orimligt! Har han fullt liv nu? Ja, så är det ju när man går ut i bilden. Då har han fullt liv. Jo, men jag måste ju gå fram. Kom igen då, Ludde. Så ja. Man måste stå på rätt ställe, exakt på rätt ställe. Annars blir man träffad själv och då åker man... Nej, men kom igen, du kan inte hålla på så här, Ludde. Du måste tänka på underhållningsvärdet. Brunlöfa! Jag ska klara av det här. En till nu. Ja, powerplay. Nej, mer Brunlöf och mindre Tobbe. Okej, kanske inte så mycket Brunlöf. För jag förlorar inte mycket hälsa. Nej, men du kommer inte få någon hälsa, fast du vet. Jo, jag får ju det av äpplen. Ja, hur många sådana har du hittat då? 2. Okej, för hur mycket fick du av sånt då? Det vet jag inte, nästan fullt. Nästan fullt? Tyst! Blir det ny musik? Det är en boss! What the fuck? Snärt handduken! Så handduk, det är såhär steget power över. Power bat! Så handduk, det är såhär steget över slagträ. Okej, han är verkligen punkare. Punkare på riktigt. Får inte duscha. Får inte vatten. Punkare på riktigt, tål inte vatten. It's an early example of the Metroidvania genre. Står det på att läsa på Wikipedia. Staklet säger hej. Okej, så jag kan gå på skåpen. Ja. Men inte någon annanstans. Men det är ett mönster här då. Ja, nu springer jag bara. Så här. Fan.
Den blöta handduken alltså. Den ska inte underskattas. Nej. Lämnat många röda märken. Det här spelet är inte dåligt, Tommy. Fan, det är så dumt. Vad händer? Du ska ju... Är de besatta? Ja, du ska ju gå förbi. Ja, jag råkar trycka uppåt. Quid har en fråga till dig, Tommy. Ja. Det du sa i senaste svampodd att du knappt spelar längre. Ja. Vad kommer det sig? För att jag spelar bara Overwatch. Ja. Du spelar ju massor, men det är bara Overwatch du spelar. Ja, precis. Christian Lundström, herregud vilket jävla spel. Ja, det är ju skitdåligt. Ja, fast det kan du inte säga att det är. Jag menar, skulle 10-åriga Tommy haft det här, skulle han tyckt att det var ganska ball. 10-åriga Tommy hade A Link to the Past. Så... Okej, okay. Rest my case. Nej, men ja, resta ditt case då. Men 10-åriga Tommy visste att det fanns så jävla mycket bättre spel än den här skiten. Nej, men det här är väl inte ett skit? Jo, det är det. Det här är ju skittråkigt. Det är ju skitdömt! Det är jättelite liv. Oj, oj! Kolla, han är fit. Han pumpar järn. Vad ska jag göra här då? Eftersom jag kastar går fram och slår en gång. Hej! Blöt handduk i ögat, din jävla! Mukt! Nej! Hur tredje är kvar? Ja, det är faktiskt roligt med spelet. Den blöta handduken är ett steg upp från slagträ. Det tycker jag är skitroligt. Får du möta honom med fullt liv? Du slapp duscharna. Det är duscharna som tog mig. Nej! Det är dumt. Men, fan. Du har inte liv på den kastaren då. Men vad fan! Det är så sega film där. De tar ju så jävla lång tid att spöja. Nu är ingen energidryck kvar heller. Kommer inte sett. Ja. Är det fortfarande bra spel tycker du? Ja. Men nu är han borta, kolla! Lulle, kolla, nu behöver du besegra honom igen. Nej, vad bra! Hoppas det i så fall kommer att svampriket hjärta Overwatch inom kort. Får vi önskemål om. Alltså, vi ska podda om Overwatch. Det skulle inte vara jättesvårt att göra den podcasten. Alla skulle kunna vara med i den podcasten. Ja. Utom Anders och Tobbe. Och Linus. Men alla annars så kan alla vara med. Och Anna kan inte heller vara med. Och Siri. Nej, precis. Men sen, alla. Annars kan alla vara med. Men du där. Ja. Ärligt nu då. Mm. Vem på riket är bäst på Overwatch? Ja, du är ju en av de bättre i Sverige. Så det är du. Är det? Det lär du ju vara. Nej. Tror inte du att du skulle kunna vara med i lag och köra på elitnivå? Jo. Nej, inte på elitnivå. Eller jag vet inte. Grejen med Overwatch är att det har ingenting med så här. Ni som tittar det har väldigt lite med skill att göra. Ni som tittar på streamen nu och är nyfikna kan ju gå in på vår YouTube-kanal, youtube.com/svampriket och kolla där. Vad heter spelkanalen? Eller vad heter spellistan? Overwatch-riket. Vi har en spellista där. Ja, men kolla. Där Tommy har väldigt många klipp. Men jag lägger upp fler på min privata. Ja. Det är där jag lägger upp hela matchen. Men jag tänker inte hålla på att pusha för din privata YouTube här på Svampriket stream. Nej, det får jag göra på min egen stream. YouTube.com /svampriket. Men Ludde! Och kolla efter Overwatch-riket. Där finns det många, många häftiga videos när du är skillad och gör grejer. Men dö inte! Varför gör... Nästan! Vilken jävla hardcore gamer! Nej, det här hoppar de i. Fan, dö inte nu. Nej, vad ska gå då? Du vet inte, du måste klara av det här. De här fienden är också döda nu. Mm. Nej! Shit, vad fan vad snyggt! Det är bara springa på spel. Fan vad snyggt! Okej, vad ska vi nu då? Jag vet inte. Nej, alltså en av de bästa i Sverige är ju inte. Har du varit här uppe? Ja, precis. Har du varit här uppe? Ja, om jag går till vänster då, för det har jag inte varit här. Men det känns som att Overwatch har ingenting med så här individuell skill att göra. Fan, alltså handduken är bra mycket starkare. Lite längre räckvidd också.
Ja. Men jag tänker, kommer inte den torka snart? Då kommer den, då förlorar den ju bra kraft. Handduksljuden då? Med tanke på att maskiner har så begränsat. Ja, men det låter ju som en sop. Och då sopar asfalten. Uh-huh. Det låter ju inga annorlunda när man träffar någon. Wow! Man kan inte ducka! Nej, man måste hoppa! Ah, kämpa! Man kan ju inte slå uppåt heller. Fucking asshole! Nej! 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 Okej, där är det. Fullt med liv. Nej! Vad ska du inte göra? Det här går ju inte. Ludde! Vad fan skriker du på mig? Du kan ju inte ha en där nere och en där uppe samtidigt. Det är ingenting här inne. Det är en skitrum. Vad fan skulle vi gå dit för? Man skulle göra en topp 10-lista över de sämsta rummen i tv-spel. Jag kommer etta. Nej, men du skulle komma på typ topp 5 i alla fall. Lätt, ja. Lätt topp 5. Typ det och rummet med pianot i Mario 64. Fan, jag älskar det rummet. Blir du rädd för showen? Ja, det blev jag. Jag blir så jävla rädd för showen. Jag blir rädd fortfarande, varför det låter så jävla mycket. Det var här jag var förut, va? Ja, men kul att du, vad heter det, nämner just Super Mario 64. Ja. För då medan du spelar, då kan jag prata lite om det och pusha lite för det. Mm, gör det. För att det är nämligen så att vi har ju en nystartad Patreon vi på Svampriket. Patreon.com/Svampriket, där man kan gå in och bli en, inte bidragstagare, vad heter det? Givare. Bli bidragstagare. Vi skickar dig 500 kronor i månaden. och tanken är att även med en Patreon, då ska man ju få lite saker som är någonting annat än det som vi levererar på vår YouTube och sajt. Ja, för att man ska inte, för annars om man inte får någonting annat, då betalar man ju för andra som kollar på Svampriket. Ja, men det blir lite så. För att när vi alltså, vi ska ju använda de här Patreon-pengarna för att öka kvallen. Det är slang för kvalitet. Och det märker vi ju redan nu, hur kvaliteten har ökat. Ja. Precis, här sitter vi. Utklädda. Du köpte läppstift för Patreon-pengarna. Ja, exakt. Nej, men så här är det. Tom och jag har ju... Det är skissstadiet nu. En videoserie där vi ska spela igenom Super Mario 64. Och det här var någonting som vi pratade om när vi spelade igenom Super Mario 3D World på Wii U. Som vi gjorde en long play på Svampriket. Och då sa vi, fan, det vore skitkul att göra det på Super Mario 64. Så det pratade... Vi satt och pratade lite om det och planerade igår, du och jag, om det. Så tanken är att det är någonting som kommer bli då Patreon-exklusivt sen. Så är man så här, fan, shit, jag vill se när Ludde och Tommy spelar om Super Mario 64 sen. Och om man inte är en Patreon, då kan man ju liksom... Det här är inte den sämsta kombo någonsin! Jag kan inte ducka för jag måste ju hoppa, jag kan inte hoppa för att... Men då kan man alltså passa på redan nu att gå in på patreon.com/svampriket och bli en patron redan idag. Så att man är med från början sen. Eller hur, Tommy? Ja. Det kan de göra. Ja, men du, där är han. Ja, slå hans huvud bara. Slå huvud bara. Lite närmare. Nej. Ska jag göra som en tyngdare? Springer fram, slår, sen springer därifrån. Så här slåss ju inte punkt. Nej, vad fan? Ja. Vad fan? Namn fullt med liv. Ja. Så här slåss ju inte punkare där. Nej. Så är ännu våpigare som du missar. Men fan, jag glider ju också. Men vad fan? Dö! Oh, ja.
Yes, jippie, vad bra. Nu fick du typ 600 poäng. Är det någon hemlighet som inte vi vet? Oh! Nej, man får bara typ en halv. Nu känns det som att vi har varit överallt. Vi har hittat en handduk. En handduk? Oh. Som i och för sig var väldigt rolig. Tanken är nog inte att vi kommer klara av det här heller. Vi ska köra det här tills vi dör. Sen ska vi spela ett annat spel. Och då blir, det kan vi ju säga redan så, då blir det ju såhär drygt när vi ska byta spel. Men det är en till sån här! Här har vi inte varit. Det är två! Nu säger Quid, av de proffsmatcherna jag har sett i Overwatch är det taktik och lagspel som gäller. Viktigt är att kunna anpassa sig efter motståndaren och kunna sikta bra. Och det stämmer, det var det jag menade. Och så var det när jag spelade på elitnivå i Unreal Tournament också. Om jag spelar en mot en mot de som de andra, då får jag stor stryk. Jag har ju inte en chans i en mot en. Nej. Men det är så här lagspelstänket som det är där man får skillnad. Men fångar äpplen bara. Så om bara man når en viss nivå i den individuella skickligheten, för en viss nivå måste man nå. Ja. Så är det som, sen spelar det ingen roll hur mycket över den nivån man är, inte så stor roll i alla fall. Om man bara typ kan sin roll i laget och följer den. Och det är jag dålig på. För det är ofta som jag får såhär 3-4 guldmedaljer, men vi förlorar matchen. Ja, okej. Så det är som jag är jättebra individuellt, men jag är inte bra i lag. För att det är online, man känner inte varandra, man pratar inte med varandra. Okay. Ja, nu får du möta dem där. Bra! Bra! Nu får du känna hur det känns. Men vad är det här? Här har jag varit. Fan! Hej! Det är jävla overkligt, men det kan slå neråt. Så om han blir attackerad av en liten hund, då kan inte han göra någonting. Jag tror på att godis, så jag kommer kräka snart. Hur går ner? Vet du, jag hade chans att göra i förskolan häromdagen. Nej. Så här, nu kräkar. Nej. Men jag gjorde inte så. Nej. Jag tog hushållspapper. Kolla, vänta. Är det här som i Simons Quest, att man ska typ huka sig ner? Ja, och be. Med en valnöt i fickan, eller vad det man ska ha för något? Kastan. Kan inte jag få smaka sån här äppelpaj? Mm. De är ljusbruna. Det smakar med äppelpaj. Ja. Mm. Okej, okay, de säger att det finns 200 rum i det här spelet. Så vi har bara in typ 8 av dem. Så nu är det typ 192 rum kvar. Men. God afton, Peter. Nej, men vadå? Så här, rita en karta? Det tänker vi inte göra. Nej. Kommer vi ihåg i huvudet? Ja. Kom, du ska få handduk! Nej, jag tror inte vi kommer någon längre i det här spelet, alltså. Nej, men vi har inte dött det. Men handduken är fan OP. Please, Electromind, vad heter utvecklarna? Är det här? Electrobrain, Digibrain. Robot brain. Robot som loggar. Ja, med en färgglad hjärna eller något sånt där. Mm. Nerf the towel. Men den där, det är dörren där, har vi varit i den? Jo, men det var han. Här har vi Washington och Abe Lincoln. Fast. Men det känns som att vi ska göra någonting. Han vill inte kasta sina armar på dig. Jo, nu! Det är ju faktiskt jävligt coolt att han kastar armen och sen har han ingen arm längre. Visst är det coolt? Kolla, nu har han inga armar längre. Game over! Nästa spel! Är det så? Ja. Nästa spel. Vi måste ju börja om nu. Ja, men nästa spel så, ja. Jo, men det är alldeles lagom. Ja, precis. Vi behöver tid för. Här ser vi att de heter Electrobay. Så nu bryts streamen i en liten stund. Ja. När vi byter och skiftar. Mm. Då så.